Då kör vi igång. Välkomna allihopa som är här till Playmakers event på Digital Idag. Mitt namn är Alexander Korsjö och det är jag som håller i det här eventet som sker fullt digitalt. Digital Idag är en organisation som jobbar med digitalisering eller främjar digitalisering i samhället genom folkbildning och har en årlig konferens där event sker både fysiskt och digitalt runt om i landet, och det är över 250 aktörer där vi är väldigt glada och stolta att kunna vara med och delta på vårt hörn. Jag kommer att prata om vad digitalisering innebär för oss, hur vi jobbar med det. Playmaker AI är då ett företag som jobbar inom fotbollsvärlden med dataanalys och till viss del då digitalisering. Jag kommer att prata om hur vi jobbar med det, hur vi ser på det och vad det innebär för oss helt enkelt och för er. För att den här presentationen eller föreläsningen riktar sig till dataintresserade, fotbollsintresserade, digitaliseringsintresserade och de som inte är något av det. Så att häng med så ska vi nog se om vi kan täcka många, många bäckar idag. Som sagt, jag kommer prata om Playmaker AI, hur vår historia, dataanalys inom fotboll och lite idrott överlag. För att ge en bild av hur digitalisering av sport sker, vad det innebär. Sen dra steget vidare och prata om samhällspåverkan av fotboll. Inte okopplat då digitaliseringen av fotbollen. Prata om fotboll som kulturfenomen som jag kommer gå in på lite senare. Slutligen kommer jag prata om den direkta fotbollspåverkan då av vårt arbete av digitalisering. Men vi börjar med Playmaker AI. Vilka är vi? Jag då, som jag sa innan, Alexander Korsjö, har varit på Playmaker i lite över ett år. Jag började som student, att jag gjorde en praktik och uppsats, och sen jobbade jag deltid medan jag skrev min uppsats där och jobbar idag heltid som projektledare. Vissa av er kanske känner igen oss eller känner till oss från fotbollsvärlden, vissa inte. Men vi jobbar i alla fall i hela världen, men mest i Sverige och Norden. Det vi håller på med startade 2016 av två vänner i Enköping, två barndomsvänner i Enköping, Joakim Plogell och Ola Lidmark Eriksson som ni ser på bilden här. De spenderade mycket av sin barndom ihop när de och spelandes ett digitalt fotbollsspel, CM eller FM, som är ett managerspel helt enkelt, där man en digitaliserad version av fotboll där man simulerar utfall av matcher och träningar och rekrytering av spelare och så vidare. Så att det är liksom en simulator för hela fotbollsvärlden. Vilket sen har gett idéer om hur man kan ta med de här datadrivna skeendena till den riktiga världen och implementera dem i modern fotboll, i riktig fotboll. Playmaker idag erbjuder en plattform. Allt går via vår plattform i stort sett, där vi erbjuder egna visualiseringar och egna analyser som ni ser här, där vi ser en spider som det kallas på Zlatan Ibrahimovic förra säsongen, tror jag, eller förrförra i Milan. Där man visualiserar datan som vi då tillhandahåller, alltså det är egen data som vi genererar själva, som går igenom egna modeller, som tar ut egna KPIer som det heter, Key Performance Index, som är de här variablerna som senare här har aggregerats, alltså summerats till avslut, huvudspel, passningsspel och så vidare. Så att har alltså hela digitaliseringskedjan där, från datainsamling till, eller genom liksom processen och processering och sen slutligen i visualisering och analys då. Vi jobbar även med media. Här ser vi min kollega där, Ola Lidmark Eriksson, som är en av grundarna, när han står i Champions League-studion, som är den största europeiska turneringen i fotboll, där han visar upp då en av dessa visualiseringar där vi har tagit fram data på en spelare i Real Madrid, Vinicius Junior, och visar hur han sticker ut från mängden väldigt mycket i driv med bollen helt enkelt. Så att det är liksom ett sätt för oss att nyansera data, hitta små grejer och värden där spelare sticker ut eller positivt eller negativt, för att kunna ge en bättre bild av vad som händer
utöver det man ser med bara blotta ögat. Idag jobbar vi på lite olika sätt. Vi jobbar med klubbar, som ni ser här, några axplock bara. BK Häcken och Kalmar FF. Vi jobbar med SVFF, alltså fotbollsförbundet. Där vi jobbar med alla landslag, dam som här, pojk som flick. Och även svensk elitfotboll, så att det är liksom organisationer och klubbar för spel och fotbollsutveckling på lite olika sätt då. Som jag kommer prata lite mer om sen. Förlåt. Sen har vi även då mediekanaler, som jag sa, att vi jobbar med fotbollskanalen. En nyhetssida för fotbollsnyheter. Vi jobbar med Simor där, som har studion. Ettan, som är division 1 i herrfotboll. Och sen så har vi även Playmaker AI TV, vår egna mediekanal så att säga. Där vi varannan vecka på tisdagar har en show där vi pratar mer om den data, alltså datan bakom fotbollen, och liksom nyanserar den och förklarar den och ger exempel på hur man kan använda den. Det gör min kollega Jesper Haglöf tillsammans med en sportjournalist, Mia Eriksson. Så för de som är intresserade av att veta mer om det, så tycker jag att ni ska spana in Playmaker TV, eller Playmaker AI TV. Sen håller vi också på att lansera Playmaker Personality Profile, där vi implementerar det som är norm i andra branscher, i rekryteringsbranschen, där man använder sig av personlighetspsykologi och liksom den främsta utvecklingen där för att predicera beteenden och sånt som då korrelerar med prestation. Detta är något som inte finns hittills inom fotbollsvärlden, men som vi då är med och driver och idag jobbar med att implementera, och är alltså i lanseringsfasen av detta. Så, då tänkte jag prata lite om sporten, eller om datadriven idrott. Liten snabb historieblick. För att 2002 så var det lite ett startskott som skedde i USA i baseball då, så vi hoppar undan fotbollen lite snabbt. Där Oakland Athletics var en klubb som var inte alls finansiellt stark. De kunde inte alls mäta sig med de andra klubbarna finansiellt. De var mycket fattigare än de andra klubbarna och hade problem då med att de bra spelarna försvann, för att de andra klubbar kunde locka med bättre löner, de kunde köpa spelare. Så att de kunde liksom prestera bra några enstaka säsonger, men inte över tid, och det fanns liksom ett tak på liksom hur långt de kunde gå. Tills då 2002, när en matematiker kom och presenterade sin egna modell för dem om hur man egentligen borde värdera spelare. Att det inte handlar om i baseball då, i homeruns, hur många liksom homeruns man får på en säsong, utan hur ofta man kan komma till första basen, för att det är det som korrelerar bäst och genererar mest poäng över tid och är mer konsekvent resultatpåverkande, alltså vinna eller förlora matcher. Och det gjorde att de hade ett annat sätt på att värdera spelare och kunde se att det är bättre att någon har 5 okej matcher än 4 dåliga och en bra, kortfattat och väldigt förenklat. Så de använde sig av denna modellen helt, implementerade det till fullo och hade en säsong då 2002 där de överpresterade enormt. De gick tyvärr inte hela vägen, men de gick till regionsfinalen om jag inte missminner mig. Och liksom överpresterade alla förväntningar, och det här skapade liksom ett före och ett efter i datadriven beslutsfattande inom idrott. Året innan, eller säsongen innan, så var det ingen annan klubb som jobbade på det här sättet alls, och säsongen efter så var det ingen som inte gjorde det, utan det var så totalt överlägsen strategi att alla implementerade det, men det gjorde också att USPen, eller edgen som det gav Oakland Athletics, försvann. Det finns en filmatisering av detta med Brad Pitt i huvudrollen som heter Moneyball. Om någon vill kika in den, kan jag rekommendera. Väldigt spännande, även om man som jag kanske inte brinner nödvändigtvis för baseball egentligen, men det är väldigt häftigt med revolutionerande grejer inom sport framförallt, tycker jag. Så det är att rekommendera. Men i fotbollen har vi också sett liknande exempel där. 2012 så var det en bettare faktiskt, en sportsbettare som hade tjänat mycket pengar på betting genom att han hade utvecklat sin egna modell på fotboll
för att predicera utfall. Och så jämställde han den med bettingmarknaden, alltså bettingbolagens modeller som sätter oddsen, och såg att han var bättre på att predicera utfall än vad de var, och kunde då spela pengar på skillnaden i prediktionsträffsäkerhet och blev väldigt rik på detta. Det gjorde att han blev så rik att han köpte sin barndomsklubb, sin favoritklubb Brentford i England, och implementerade hela den här filosofin att det ska vara ett datadrivet beslutsfattande som grundar sig i objektiva analyser och tar bort de här mänskliga biaserna. Det genomsyrade hela klubben, och sedan dess har det gått väldigt, väldigt bra för klubben. Det är idag en klubb i högsta divisionen i England nu, och gör sig bra där. Har en helt okej säsong, ligger på någonstans runt mitten nu hittills i början av säsongen. Lite över mitten tror jag till och med. Så att han liksom implementerar det, och det har gett framgång där. För att även om det många blir mer datadrivna, så har det inte fått fullt genomslag på samma sätt, och det är även såklart en konstant utvecklande ett utvecklande koncept, liksom att hitta nya variabler eller nyansera modellerna lite mer och så. Samma person, alltså bettingspelare, köpte 2014 en dansk klubb, Midtjylland, och körde samma grej där, implementerade samma taktik och samma filosofi i organisationen, och även där har det varit en solskenshistoria. De har gått från att vara en klubb med de här ekonomiska utmaningarna, så, likt Oakland Athletics, till att vara en klubb som slåss om titeln. Toppklubb. Har gjort sig bra i Europa nu. Så att det är verkligen en resa spikrakt uppåt. Och då, Playmaker AI, som jag sa, 2016 skapades vi och jobbar idag i samarbete med klubbar med liknande service då, att vi erbjuder att en implementering av den här filosofin och möjliggör ett datadrivet beslutsfattande inom klubbar och andra fotbollsorganisationer. Och låter då klubbar som inte har råd att kanske implementera det genom hela företaget eller ha ett eget dataanalysteam att använda oss och outsourca det för att minska kostnaderna och ändå kunna ta del av den digitaliserade framgången och utvecklingen. Ska vi se. Så tänkte jag prata lite om hur dataanalys har sett ut i fotboll hittills. Man får ju ta med sig att fotboll är en sport som ingår i allmänbildningen. Alla har vid något tillfälle sett en fotbollsmatch. Man har spelat fotboll i skolan. Man kanske går och kollar på fotboll eller mästerskap bara. Men alla har någon idé av de här variablerna man ibland snackar om. Om jag pratar om avslut eller skott på mål, då vet folk vad det innebär. En klassiker annars är också bollinnehav. Och här ser vi då ett exempel från en match tidigare år i Allsvenskan, där Djurgården mötte Häcken. Och man ser att bollinnehavet är, alltså possession där, är 52-48. Så det är ganska jämnt. Och det här används då, den här statistiken, för att ge en bild av hur matchbilden såg ut. Vilka som spelade bättre, vilka som spelade sämre. Var det ett rättvist resultat eller inte? Och hade det varit då att säga att det var 85%, 85-15 i bollinnehav, då kanske det ger en bild av att det ena laget dominerade, medan här var det lite mer jämnt då. Och så har det varit traditionellt. Man har använt sig av den här väldigt enkla datan som man kan räkna med streck på papper i princip. Kanske svårt med just minuter och bollinnehav, men ni förstår vad jag menar. Men sen så utvecklade man detta vidare. Man gick till att nyansera skotten, alltså avsluten. Och vi ser här Viktor Edvardsen, en spelare i Djurgårdens skottkarta. När vi placerar ut var på planen skotten skedde. Och även då om de var på mål, om de var utanför eller om de blev mål. Och detta gör att man kan nyansera det ännu lite mer. Vi kan se var han presterar bättre, var han skjuter ofta, och då som medspelare eller tränare försöka sätta honom i de här positionerna, eller som motspelare försöka då hindra honom från att komma till avslut i de här positionerna. Men även här kan det vara lite missvisande när vi pratar om skott och så, för att det kan ju vara en match där ena laget skjuter 7 skott i stolpen men ingen blir mål, medan det andra laget har bara ett skott på mål, ett långskott som tappades in och det blev 1-0. Då blir ju resultatet blir att det senare laget och vinner matchen, men det var ett osannolikt utfall. Hade man spelat om
matchen miljoner gånger och då liksom fått den här slumpen att jämna ut, då hade utfallet över tid konsekvent varit så att det första laget, det som kunde generera 7 avslut i bra lägen kontra 1 avslut i dåligt lägen, vunnit fler gånger över tid. Och det är det här vi vill åt med datadriven och digitaliserad fotbollsanalys. Om vi kan komma åt beslut och förståelse som är konsekvent över tid eller se resultat över tid, då kan vi också fatta bättre beslut över tid och inte bara på de här skotten som inte går stolpe, utan de som bara går in på tur. Och om vi kan nyansera det mer så får man en mycket mer effektiv och bättre beslutsfattande. Så ett exempel på detta som jag kommer lyfta fram här då är vad man gjorde med avslut. Att vi hade all data på var alla skott tas, vilka som, vad de resulterade i, mål eller icke-mål. Och så kan vi träna en AI-modell på detta för att då värdera skotten, hur sannolikt det är att de blir mål, baserat på lite olika variabler, till exempel avstånd och vinkel till mål. Och det gör att man kan värdera skott inte utifrån det faktiska utfallet, utan vad utfallet hade blivit då om man hade simulerat det 100 miljoner gånger eller massvis med gånger. Vilket gör att man då kommer åt den här bättre beslutsfattande över tidseffekten som vi är lite ute efter. Och om vi tar det på Victor Edvardsen här, så ser vi att i det här fallet, det här stadiet i säsongen när jag tog dessa bilderna, så hade han 6 mål gjorda och 7,5 XG, alltså expected goals. Och då kan vi se att okay, men då verkar han ha underpresterat 1,5, eller han har 1,5 mer mål som han borde ha gjort. Och det gör att man kan nyansera det, alltså man kan se över tid om det är spelare som konsekvent under- eller överpresterar sitt XG-värde. Då är de bättre eller sämre än snittet på att avsluta. Men man kan också se att lag som kanske har en period där man bara liksom, man presterar bra i de här över tidvärdena men dåligt i de faktiska värdena, då kan man förvänta sig att de, om de behåller taktiken, återgår till eller går tillbaka till att prestera bra igen, vilket är ett perfekt exempel då på varför det är så viktigt att kunna göra beslut befattade på resultat över tid och förväntat resultat snarare än faktiskt resultat, för att man minimerar då slumpens påverkan och kan göra ett objektivt beslutsfattande. Så att det är så vi jobbar med datan inom fotboll och mycket mer då, men för att ge en liten inblick där. Och så här kan man då se en värmekarta på hur XG:n fördelar sig ungefär. Och det är efter här för en liga. Och då kan man säga, kanske inte ta ut jättemycket av den här bara så för er som tittar nu, men att man kan se att, som jag tycker att man ofta ibland kan höra när man pratar med fotboll och inte statistik, att man övervaluerar lite när man kommer från sidan men nära. Att det är viktigare att komma framifrån för utfallet liksom. Och då, det ser vi, här har vi fakta och på detta liksom. Yes, men då ska jag gå vidare och prata om samhället utanför sporten. Och det kommer jag göra utifrån perspektivet av att fotboll är ett kulturellt fenomen. Ett av dem, om inte det största kulturella fenomenet vi har i dagens samhälle. Vi ser rubriker som denna. Över 2 miljoner såg fotbolls-EM. Det var damerna nu, jag tror att det var kvartsfinalen de hade nu i somras. Och det är en idrott och ett kulturuttryck eller yttrande som engagerar alla. Eller väldigt, väldigt många och alla sorters människor. Och det kan engagera på den nivån att man går och kollar på lokala lagets hemmamatcher med kompisar eller med barn eller barnbarn. Det kan vara att man åker på alla bortamatcher och ser hela Sverige. Eller så kan det vara att man tycker att fotboll konsumeras bäst på en uteservering med kompisar där man slänger ett getöga på skärmen då och då. Och allt detta är ju samlat inom liksom kulturfenomenet fotboll. Och det är viktigt att ta med sig det, att det inte bara 90 minuter på en gräsplan som fotboll utövas eller som fotboll existerar. Och det gör att fotboll har möjligheten att vara ett verktyg för progressiva arbeten, progressiv utveckling av samhället. Vi har en supermegafon, en bäck som rinner ut till alla åar eller sjöar, och vi kan nå grupper i samhället som kanske inte annars hade beblandats med andra tankar eller andra tänk eller andra grupper
och sprida de här meddelanden som är positiva. Vi har Kick It Out som är en stor organisation i fotboll som jobbar med antirasism. Vi har här på bilden ett exempel på när Premier League, den högsta ligan i England, hade Rainbow Laces som en satsning. Där de då främjade HBTQ-frågor och lyfte fram dessa diskussionsämnen och spred ordet och informerade om HBTQ-frågor, vilket är viktigt och vilket görs här på en enorm stor scen. Vi kommer åt alla kulturella bakgrunder, alla socioekonomiska grupper konsumerar fotboll till viss del. Sen kan vi prata om fotboll som integrationsverktyg. Det är ett verktyg där man inte mäter kulturellt kapital. Vi mäter inte pengar i plånboken eller hudfärg eller religion eller någon annan bakgrundsfaktor, utan det är andra variabler som spelar roll här. Det är hur bra du passar och spelar, eller beroende på hur du spelar fotboll, om du har kul eller andra variabler helt enkelt. Och jag kan prata om för egen del vilken roll som svenskfödd med utländska föräldrar, vilken roll fotbollen hade på min integration i Sverige. Det var ett sätt för mig att få vänner från andra grupper än andra socioekonomiska grupper än bara där jag växte upp, inte bara geografiskt eller även geografiskt liksom, inte bara från lokala kvarteret eller grundskolan, utan att jag kunde få vänner mycket längre bort, vilket har spelat en stor del av min integration. Och inte bara jag, utan det finns mängder av folk som är där fotboll och andra idrotter har varit en extremt stor del av lyckad integration. Sen så kan det också pratas om det politiska i fotboll. Det är ofta gräsrotsrörelser, gräsrotsorganisationer, för det är lokala fotbollslag och sånt, där det sker lokal organisering, vilket kan agera verktyg i andra scenarion, andra rum som kanske i första hand inte kopplas till fotboll. För de som befinner sig i Stockholm eller har möjlighet att ta sig till Stockholm, så har Medelhavsmuseet en otrolig utställning just nu som är gratis, som handlar om ultras, som då är liksom de mest högljudda supportrarna. Det är en supportergrupp, en falang, som är de mest extrema supportrarna. Det är de som går på alla matcher, de som sjunger högst och liksom organiserar och visar upp tifon. Jag kommer visa ett exempel på ett svenskt tifo alldeles strax, som är en inmarschshow helt enkelt. Och den här utställningen handlar om deras sociala och politiska engagemang och vilken roll som ultras och ultras organisationer spelade i den arabiska våren, i upploppen och revolutionen mot diktaturen och fascismen där och då, och en nödvändig och direkt avgörande roll. Och det är lätt att man liksom tänker att fotboll är de här 90 minuterna på en gräsplan, men att det här är ett bevis på att det är så mycket mer än det. Det är en tillhörighet. Och när jag visar här, så att vi kanske inte tänker så mycket på att vi ska ha en svensk vår, men att vi har de här lokala starka organisationerna som kan jobba med annat socialt främjande. De jobbar med inkludering av människor som kanske inte har sammanhang annars. Och här ser vi då en bild på ett sånt tifo, där de lyfter upp ett AIK-fan som jag vill minnas var väldigt ung, som liksom fick se sig själv stå där. Och det liksom skapar den här lokala förankringen och gemenskapen som verkligen inte ska underskattas. Men det går inte att prata om fotbollskultur och socialt och politisk koppling utan att nämna den andra sidan. Vi ser här rubrikerna från bilden jag visade tidigare, där Premier League då pratade om HBTQ-frågor, och det möttes med kritik. Möttes med argt motstånd och homofobiska röster. Och det är ingenting som fotbollen i skolan från, varken homofobi, rasism eller någon annan förlegad ideologi eller tankesätt.
Och det ska man snarare se som ett bevis på att det finns behov snarare än att man ska avskräckas att använda verktyget. Att vi ska se att det finns behov av de här kampanjerna, det finns behov av kick it out-organisationerna, av HBTQ-upplyftande frågor och främjande. Inte minst nu när vi har ett världsmästerskap som stundar inom lite drygt en månad kommer vi att spela herr-VM i Qatar. Jag säger vi, Sverige kommer inte vara med, men vi kommer att herr-VM i Qatar, ett land där man inte, som inte reflekterar våra mänskliga värderingar och som har fått mycket kritik från människorättsorganisationer för att ha blivit anklagade för diverse brott mot mänskliga rättigheter, och det går inte att förbise detta. Men det går inte heller att förbi sig möjligheter att liksom ta upp den här diskussionen och sätta gränser. Sen kan man ha åsikter om var gränserna sätts och vad man accepterar. Och det finns exempel på när de verkligen har passerats. Qatar är ett lysande sådant. Men att det är återigen ett bevis på att det behövs. Vi behöver använda den här megafonen, det här verktyget, för att främja de här progressiva tankarna, för att de når ut till dessa rum, de når ut till de här kanalerna som annars inte nås ut till. Vi kommer inte åt de här folk- och människogrupperna. På svensk egen mark så har vi också en effekt på folkhälsan. I en hållbarhetsrapport från division 1 från förra året, som de är skyldiga att göra eller gör varje år, så rapporterar de in 800 000 tillfällen där ungdomar under 25 år var fysiskt aktiva. Något som vi vet påverkar individers och samhällets fysiska hälsa, vilket påverkar kostnader på sjukvård och så vidare. Samhällsnytta i form av förbättrad folkhälsa som av resultat från division 1 var enligt UEFA, som är en europeisk fotbollsorganisation, motsvarade 222 miljoner kronor i Sverige. Och det är alltså en division, det finns en norr och södra, men det är en division i två delar som genererar detta. Och att inte tala för de andra liksom ungdomsorganisationerna, alltså det finns liksom hundratusentals eller det är miljoner tillfällen där ungdomar tränar tack vare idrotten, tack vare fotbollen, vilket vi måste värna och främja. Och detta är ofta ideella organisationer på lägsta nivå. I division 1 är det inte det, men på lägsta nivå är det ideella organisationer. Men även de behöver finansiering. Det är brist på planer runt om i landet och andra nödvändiga verktyg för att bedriva sådana verksamheter. Så att det är viktigt att se hela bilden av vad fotboll genererar för samhälle utöver bara underhållning i 90 minuter och stopptid och att få göra mål. Det handlar om mycket mer och mycket viktigare saker än så. Sen ska jag prata om vad det innebär för Playmaker att vara en digital arbetsplats, en modern arbetsplats. En arbetsplats som har tagit lärdom, inte minst från pandemin som har varit nu, när man tvingades jobba hemifrån, men se möjligheterna i detta, och möjligheterna är att kunna vara mer flexibla och då kunna tillgodose fler människors behov. Vi håller nu på med en rekrytering av folk som befinner sig på AST-spektrat, alltså autismspektrat, för att vara del av vårt datainsamlingsteam, där vi kan erbjuda en mycket bättre arbetsplats där vi kan tillgodose behov som kan vara inte alltid kan tillgodoses på en traditionell analog arbetsplats, utan folk som kanske behöver jobba hemifrån eller som behöver jobba på andra arbetstider, att vi kan vara flexibla detta, och det är på grund av en digital arbetsplats som är en digitaliserad och modern arbetsplats som gör att vi kan inkorporera dessa tidigare marginaliserade grupper från samhället och få in dem i arbete och i samhället helt enkelt, i gemenskap, och att vi kan då se förbi en förlegad stigmatisering av i detta fallet en diagnos och tillgodose de behov som finns och då kunna ta del av de styrkor som finns, inte minst när det gäller liksom kategorisk analys av event på en fotbollsplan, att det lämpar sig oerhört bra för en datainsamlare. Så att vi är väldigt stolta över att kunna vara en digital och modern arbetsplats och ha en liksom klockren win-win-situation där
det bara finns vinnare. Och ser väldigt mycket fram emot att driva detta projekt vidare och fortsätta och expandera detta. Så tänkte jag gå vidare till fotbollspåverkan. Det som händer kanske lite närmre 90 minuter på gräset nu då. Men jag kommer prata om herrfotbollen och damfotbollen. Lite hur de skiljer sig och vad vi kan... vad man behöver fokusera på där och jobba med där och förstå för att kunna se hela bilden av fotbollen och fotboll som det kulturfenomen det är. Jag kommer börja prata om den ekonomiskt koncentrerade herrfotbollen. Där jag tänkte visa upp den här grafen, eller den här barplotten, där vi ser det egna kapitalet för förra året på allsvenska klubbar. Jag vet att eget kapital nu är inte den hela bilden av en klubb eller organisations ekonomiska kraft eller bild, men i det här fallet är det representativ för den hela bilden. Och jag tyckte att den här visualiseringen var bra och gör det tydligt att se den här extrema koncentrationen där Malmö FF i det här fallet har mer än alla andra klubbar tillsammans, och det är även Norrköping och Djurgården som ligger där tätt bakom, eller bakom, har mycket mer än klubbar längre ner som Halmstad eller Örebro. Och det påverkar fotbollen, och vi vet att fotbollen påverkar samhället. Fotbollen är verkligen beroende av ett hamsterhjul där finanser och prestation göder varandra. Det är ju bättre du presterar, ju mer får du, ju mer du får det, så bättre presterar du. För att basera på din, eller till viss del sker detta genom att basera på din position när säsongen är slut, så kan du kvalificera för Europafotboll, turneringar i Europa, och där är det såna extrema summor jämfört med vad det är i Sverige att den här finansiella fördelningen blir koncentrerad. Vi ser exempel här på när Malmö förra säsongen spelade Champions League, som jag pratade om tidigare, där Real Madrid spelade. Då fick de in 302 miljoner kronor. När Malmö spelar Europa League denna säsongen kommer de få in minst 90 miljoner kronor, och Djurgården i Conference League minst 37 miljoner kronor. Och detta kan man ställa då i paritet med en av intäktskällorna i liksom allsvenskan då, vilket är TV-intäkter, där det är 400 miljoner kronor fördelat då på de allsvenska klubbarna. Inte helt jämnt, men 400 fördelat på de klubbarna. Så att det går liksom inte att bortse från vikten av Europaspel. Och man har klubbar som Malmö som har vunnit 6 av 10 senaste åren, SM-guld 6 av 10 senaste, att de pratar själva om att det är viktigt för dem att fler lag i Sverige gör bra ifrån sig i Europa, för då hamnar Europa, eller Sverige, högre upp i ranking, i världsrankingen, och har det lättare att kvala in då och lättare att komma åt de här pengasäckarna helt enkelt. Så att när det högsta hönset säger att de andra hönsen måste bli bättre för att en själv ska kunna bli bättre, då förstår man att koncentrationen av pengarna kanske är ett problem. Och det är där det är viktigt att kunna se till att man kan konkurrera. Att man kan vara den här baseballklubben som slåss mot dem mycket starkare. Att man har, att David har en slangbella att slåss mot Goliat, och där kan vi vara en del av detta. Vi kan tillhandahålla data, modern dataanalys och liksom den mest välutvecklade beslutsfattarunderlaget. Det mest välutvecklade beslutsfattarunderlaget för att kunna göra de här bra konsekventa besluten över tid, för att hitta, när man scoutar spelare, rätt spelare för rätt klubb för rätt pris. Och det gör det möjligt att de här fattigare klubbarna har någon slags konkurrenskraft gentemot de stora, som har privilegiet att ha en egen dataanalys, ett stab eller dylikt. Och om vi vänder oss till damfotbollen, så har vi en annan sorts resa där. Vi har en resa av en halva av fotbollen som varit underfinansierad en väldigt lång tid, men har fått mycket uppmärksamhet på senaste åren, och mycket mer finansiell investering. Och det finns ett enormt utrymme för att växa, och där kan vi se hur fotbollen gjorde när de växte, för att det är en konstant liksom växande marknad just nu, eller har varit och kommer fortsätta vara. Men damfotbollen är fortfarande väldigt, väldigt långt bakom herrfotbollen. Om vi tar två exempel här, där Kira Walsh, en engelsk landslagsspelare som nu i somras gick till Barcelona från Manchester City för en rekordövergångssumma på
på $400,000 kan vi jämföra med när Neymar gick till PSG från Barcelona för en rekordsumma 2017 där det var $263 miljoner. Så vi ser att de här inte är i samma liga överhuvudtaget, de är inte nära varandra ekonomiskt, men det finns lärdomar av fotbollens utveckling att ta till damernas, av herrfotbollens utveckling att ta till damernas. Och inte minst med svenskt fokus, att svensk fotboll har varit väldigt stark internationellt, men i takt med att de mer traditionella ligorna har fått mer och mer investeringar så ökar deras slagkraftighet och svensk internationell konkurrenskraft minskar. Vi behåller spelare kortare, de går oftare till de här andra ligorna. 2021 jämfört med 2020 var det 25% fler transfers som gick. Och det är en ganska markant ökning, och för att behålla slagkraftigheten så måste vi behålla de duktiga spelarna lite längre och få lite mer pengar från dem. Vi har ett exempel på en fotbollsspelare, Kaneryd, som är en svensk landslagsspelare som gjorde genomslag i nu i somras i EM, framförallt kanske. Men det var en spelare som vi då på Playmaker kunde identifiera innan EM och säga att hennes underliggande statistik är jättebra. Hon kommer troligtvis vara väldigt bra i EM. I en podcast The Pitch inför EM så pratade min kollega Jesper Haglöf upp henne då och sa att det här är vem han spanar och liksom spanar på inför EM och tror att det kommer vara jättebra. Hon hade ett genomslag och gick efter EM till Chelsea för 1 miljon kronor, vilket inte är så mycket pengar sett till vad man hade kunnat ta. Och där kan svensk damfotboll lära sig av till exempel portugisisk herrfotboll, är det många röster för att skriva lite längre kontrakt så att spelarna inte måste sälja nu innan de går gratis sen, utan man kan ha lite längre kontrakt, vilket också ger en bättre trygghet, anställningstrygghet till spelarna. För det är också viktigt att ta med den tanken i att det finns liksom en tröskel i damfotboll, i den underfinansierade damfotbollen, att kunna elitsatsa som ungdom, som pojke eller som för att gå mot herrfotbollen. Då är det mycket större sannolikhet att du kommer kunna, eller mycket lättare att kunna leva på det, för att det finns mer, även om det finns fler spelare så finns det en lägre nivå av liksom, du kan leva på det även på lägre nivåer i Sverige, medan i damfotbollen så har de inte detta. Så att komma upp i investering och att fler kan leva på det och ha en professionell och se en framtid, att man uppoffrar studier eller dylikt för att satsa på sin karriär, ökar ju kvaliteten av spelare och ökar då konkurrenskraften av svenska spelare. Detta i samband med bättre transfertaktik gör att vi kan få mer pengar till svensk fotboll och då gynna svensk fotboll och svensk samhälle. Men vi går vidare. För ett annat verktyg för oss att jobba med svensk fotboll och inte minst svensk damfotboll är via SFFF, Svenska fotbollsförbundet, där vi jobbar med landslagen då, här dam, pojk och flick, och jobbar med bland annat teoriutveckling av svensk fotboll med datadrivet underlag som vi står för då. Men jag tror att man måste förstå att de här organisationella stöden är nödvändiga för svensk damfotboll, att finansiering måste komma mer den vägen än vad den behöver för herrarna. De får det liksom i reklamintäkter på ett annat sätt än vad damfotbollen får. Playmaker AI jobbar även med svensk fotboll i den mån att vi hjälper till vid tränarutbildningar, håller utbildningar för nästa generations tränare som då kommer vara de som utvecklar nästa generations landslagsspelare, som förhoppningsvis kommer göra att vi då kan ta oss närmare mästerskap för herrarna och fortsätta prestera bra i mästerskap för damerna. Det var allt för mig denna gången. Jag vill tacka så mycket för er som har varit här och deltagit. Är det så att man har frågor eller så, funderingar kring detta, så får man jättegärna höra av sig till mig även i efterhand, och då når ni mig på mail med alex@playmaker.ai, och ni når oss på Twitter via playmaker.ai och även vår hemsida då, playmaker.ai. Jag vill passa på att rikta till tack till Digital Idag. Jag tycker att ni alla ska gå in och kika på det diverse event som de har, som ni ser här på länken, digitalidag.org. Det är en väldigt bra sak. Tack så mycket för mig.